Då har det blivit dags att gå vidare till vår nästa talare. Och nu hoppas vi att den här fråga till talarknappen är aktiverad. För nu är det dags för nästa punkt. Riksdagen satte miljömål som de ville skulle vara nådda till 2020. Så här ett år senare ser resultatet ganska dystert ut. Och tillståndet i naturen är tyvärr dåligt. Det menar vår nästa talare. Kanske var det därför skrivelsen om att målen skulle vara uppnådda 2020 för ett specifikt årtal inte längre finns kvar heller. Vilka ljuspunkter finns det trots allt och vad kommer att krävas framåt för att uppnå de gröna målen? Här för att prata om det är Lena Tronvik som är programchef vid SLU 18-banken. Välkommen! Tack! Ska jag ta min kopp så att den också håller avstånd? Ja. Då ska vi se om jag får igång mina bilder. Där. Jag börjar i den änden som Mark nämnde och Max också, miljömålen. Och av riksdagens beslutade miljömål så är det inget av de landskapsmålen som är uppnått. De mäts med olika indikatorer och idag kommer jag att fokusera på miljömålet ett rikt växt- och djurliv och de två indikatorerna som används för att följa upp det. Bland indikatorerna för att följa upp ett rikt växt- och djurliv så finns rödlistade arter och naturtypers bevarande status och underlaget till de här statusbedömningarna kommer jag att gå in på och jag kommer sen också att gå in på hotbilder och göra nedslag i vad det betyder för olika naturtyper och arter. Det är rödlistade arter, där utgår man ju från att bedöma hotstatus. Det är en metodik som är framtagen av Internationella naturvårdsunionen, IUCN. Vi gör bedömningen på nationell nivå och vi bedömer så många arter vi kan. Alltså av Sveriges 60 000 arter så finns det underlag för att bedöma ungefär 20 000 arter. Rödlistan har ingen juridisk status utan den är ett naturvårdsverktyg. När vi bedömer naturtypernas bevarande status så gör vi det inom art- och habitatdirektivet. Så det är ju någonting som Sverige har åtagit sig att göra. Och där bedömer vi bevarande status. Det är mer att bedöma mot ett önskat läge. Vi bedömer det enligt direktivets riktlinjer i artikel 17. Och vi gör den bedömningen på biogeografisk region och den här lilla kartan till höger visar vilka biogeografiska regioner som Sverige har. Det är tre terrestra regioner, alltså på landytan, och två marina regioner. Och vi bedömer de arter och naturtyper som finns med i art- och habitatdirektivet och det är 164 arter och 89 naturtyper. Art- och habitatdirektivet är infört i svensk lag så att där finns det skyddsverktyg och naturtyper kan skyddas genom Natura 2000-områden och arter kan skyddas i artskyddsförordningen eller skyddas i artskyddsförordningen. Men en sak som är jätteviktig det är att art- och habitatdirektivet berör hela landskapet. Det är landskapet vi bedömer tillståndet i, inte bara de skyddade områdena. Och metodiken för båda de här underlag eller för båda de här bedömningarna utgår från underlag av hur många vi har, hur mycket, alltså hur arternas population och naturtypernas areal, var i landskapet de förekommer och vilken utbredning de har. Också vilka trender, alltså om populationerna går uppåt eller neråt, om det är minskande eller stabilt eller ökande till och med. Vilka hot- och påverkansfaktorer vi har. Också för art- och habitatdirektivet så bedömer vi också kvalitet. Alltså vilken kvalitet, vilka strukturer och funktioner, substrat finns i naturtyperna för att de ska vara en tillräckligt god kvalitet. Och även arternas livsmiljöer.
Och i art- och habitatdirektivet så bedömer vi också framtidsutsikter. Och där är det ju andra talare idag som kommer att gå in på framtiden. Så att jag kommer inte prata så mycket om framtiden. Rödlistningen, där bedömer vi ju en risk för utdöende. Och där finns det ett antal olika kriterier, de här A till D. Där utgår man från populationernas utveckling och om de är, hur de lever i landskapet, alltså det här var utbredningsområdet är och var de finns. Och kriterie A, det handlar om kraftig minskning, alltså om en art minskar i antal kraftigt så rödlistas den på kriterie A. Om ni går bort till andra änden, kriterie D, då är det om populationen är väldigt, väldigt liten. Och då kan man förstå att kriterie A kan användas för vanliga arter. Alltså det finns en del ganska vanliga arter som hamnade på rödlistan förra året. Och det är ju för att deras population minskar kraftigt. Och då är det en indikation på någonting som vi måste ta reda på varför arterna minskar. Därför är det ett viktigt naturvårdsverktyg. Och sen är det ofta mycket sällsynta arter som har det här D-kriteriet där populationen är väldigt liten. Och sen finns det också de här kriterierna i mitten. Där handlar det också om utbredning och hur splittrade populationerna är. Om vi tittar på bedömningen av art- och habitatdirektivets naturtyper, då är detta den samlade bilden. Om ni tittar uppifrån och ner så är det då de olika naturtypsgrupperna. Om ni tittar på färgerna så är röd dålig status och grönt är god status. Och så finns det skiftningar i färgerna och då handlar det om vilken trend det är. Så ju mörkare ju sämre och med minskande trend. Och siffrorna i parenteserna det är hur många bedömningar som är gjorda. Varje naturtyp och art bedöms i varje region som den förekommer. Och ni kan se att det är, om man tittar generellt sett så är det gräsmarkernas naturtyper som är absolut sämst status. Berg och grottor, det handlar om rasbranter i fjällen och så vidare och även fjäll. Där är det fortfarande övervägande god status. När vi ser arternas fördelning, de rödlistade arternas fördelning per landskapstyp, så ser ni också här uppifrån och ner olika landskapstyper. Och staplarna är hur stor andel av de bedömda arterna som är kopplade till en viss landskapstyp som är rödlistade. Och då är det de rosa, röda, svartfärgade delarna som är rödlistade arter. De gröna är livskraftiga arter. Och antalet i parentesen, då är antalet arter som är bedömda på den landskapstypen. Och där ser ni att det är marin miljö och havsstrand som har störst andel rödlistade arter av de bedömda. Och man kan också notera det gråa fältet, det är alltså att det är kunskapsbrist. Det är många arter som man inte vet tillräckligt mycket om för att bedöma. Man kan dela upp till exempel skog som har väldigt många arter kopplade till sig i mindre delar. Och då är det så också att om man ser ädellövskog för sig så har den också uppåt 30% rödlistade arter. Nu kommer jag att gå in, resten av presentationen kommer jag att gå in på olika av de här hotfaktorerna. Och sen kommer jag att göra nedslag i de olika naturtypsgrupperna för att visa vilken effekt de här påverkansfaktorerna har. I slutet av presentationen kommer jag att ha lite ljuspunkter också. Igenväxning är den påverkansfaktorn som berör flest miljöer och arter.
Så att det är den påverkansfaktorn som den största påverkansfaktorn i rödlistningen. Igenväxningen kan uppstå genom att vi upphör och hävda gräsmarker till exempel med bete eller slåtter. Den kan uppstå genom att vi dränerar, alltså att det blir torrare i marken och större tillväxt. Det kan vara plantering på tidigare öppna marker. Tätare skogar, ökad näring gynnar ju också växtligheten. Och sen brist på naturliga störningar, det är en viktig faktor, särskilt i skogen. Och klimatförändringar där vi ju nu har en förlängd växtsäsong som fortsätter. Igenväxningen påverkar, vi pratar om den i odlingslandskapet ofta, men den påverkar alla delar av landskapet skulle jag säga. Den påverkar gräsmarker, den påverkar fjäll, våtmarker, öppna skogsmiljöer och stränder. Så att det är därför det är så många arter som rödlistas delvis på grund av igenväxning. Och det som sker är ju att konkurrensstarka arter tar över. Det börjar med växtligheten och så försvinner en del konkurrenssvaga arter. Och till det följer sen insekter och andra arter som är kopplade till växtligheten. Och det är den här minskade variationen av störda och tidiga successionsstadier på landskapsnivå som gör den här förändringen. Igenväxningen berör också skogen och inte bara det här att vi planterar skog på tidigare öppna marker, utan även i produktionsskogen så sker det förändringar. Och där finns det från riksskogstaxeringen kan man se att täckningen av en del marklevande arter minskar, och det är lummeväxter, lingon och kråkris. De behöver mer ljus. Och till höger ser ni en studie av marklevande lavar från 2016. Och det är de mörkaste partierna där som är skogar med ett rikt täcke av marklavar. Och det är den största faktorn som de har kopplat till är förtätning av skogar. Avverkningen påverkar ju särskilt skog såklart, och det är arterna i gammal skog som är beroende av död ved och olika nedbrytningsstadier, trädstrukturer och inslag av gamla träd. Och det är även avverkning av gamla träd. Och gamla träd är ju inte bara träd, alltså jag skulle säga att de är oersättliga, de är unika. De går inte att ersätta under våra barns eller barnbarns tid, utan det tar i perspektivet till Karl den XII. Så att det tål verkligen, fast framåt i tiden, det tål att tänkas på. Det här är ett nedslag i bedömningen av skogsnaturtyper för art- och habitatdirektivet. Och där är det inte bara att kvaliteten är dålig, utan även att arealen är dålig. Och det är 75% av våra skogar med naturtypskvaliteter som finns utanför skyddade områden. Så att de riskerar ju att försvinna. Träd är också centrala i den påverkansfaktorn som handlar om minskning av relaterad art. Och det här är en bild av de rödlistade arter som är knutna till träd. Och ask och alm vet ni är påverkade av svampsjukdomar, och ni ser att de två vänstra staplarna där, det är almar och ask, och av de rödlistade arterna, eller av de arterna som är knutna till de här träden, så är det 50% nästan som är rödlistade. Påverkansfaktorn vattenreglering påverkar naturligtvis mest limniska arter och naturtyper, och det är förutom förändring i själva vattenmiljön så förändrar det även landmiljön. Och där har vi ju både en förlust av livsmiljöer och förändrad näringsbalans. Och tittar vi till exempel på antalet dammar i Sverige eller dämmen, så ser ni här att det är väldigt tätt av mindre
dammar och dämmen i södra Sverige, och där har vi ju till exempel ålen som har sitt största utbredningsområde. I övrigt i sjöar och vattendrag så där har vi tillräcklig areal och utbredningsområde för de naturtyperna, men det är otillräcklig kvalitet. Och den beror ju både på fysisk påverkan och vattenkvalitet. Och för många av nyckelarterna har vi dålig status. Den här naturtypen som är på bilden, myrsjöar, den har gynnsam bevarande status och vi har många av dem och inte så stor hotbild. Och där tror jag inte ens att strandtomter är ett framtida hot. Hydrologin är avgörande även för våtmarkerna, och där har vi ju en historik av förändring. Och vi ser också att från norr till söder så är sämra statusen. Och det är naturligtvis för att vi har brukat markerna längst i södra Sverige. Näringsbelastning är en annan påverkansfaktor, och den kan vi ta exemplet i havet. Och havet har också hyfsat okej med utbredning av naturtyperna. Men kvaliteten är alltså dålig där också. Och den kvaliteten bedömer vi utifrån näringsbelastning, fiskarnas hälsostatus, blåmusslornas status och minskningen av blåmusslor och fysisk påverkan, som faktiskt är en ganska kraftig effekt på havet. Sen för arter som lever i havet, där ser vi däremot att utbredningen minskar, och för många rödlistade arter så är de här utsjöbankarna den enda kvarvarande livsmiljön där de tidigare fanns även närmare havet. Sen är tumlaren akut hotad och vi har kraftig kunskapsbrist. Främmande arter är en expanderande påverkansform. Främmande invasiva arter ska vi säga. Och här är exemplet Kotula. Och ni ser på de här kartorna hur det har utvecklats från tidigt 2000-tal till idag. Alltså den första fyndet var någonstans i Hanöbukten och idag har vi den längs kusten och kraftigt påverkar östra stränderna på Öland. Och där är det risk att det påverkar strandbetet eftersom den här arten inte är så god för kossorna. Intensifierat jordbruk är en annan påverkansfaktor som är ganska hög. Där är det ju så att det är väldigt stora brukningsenheter, och arternas livsmiljöer är egentligen odlingshinder. Alltså åkerholmar, kantzoner, småvatten och dikesrenar. Det är där den biologiska mångfalden kan finnas i det här odlingslandskapet, och de är i många fall borta. En fåglar är en indikator i odlingslandskapet, och här ser ni den minskande trenden som har pågått då sedan lång tid tillbaka, sedan mätningarna började i princip i slutet av 1900-talet. Sen insekter är ju en fråga som kommer upp ofta. Vi har inte data som kan visa, alltså där är det också kunskapsbrist. Vi har inte tillräcklig miljöövervakning för att säga hur mycket insekterna minskar. Men vi har många indikatorer som visar det. Och idag påbörjas en miljöövervakning av framförallt pollinatörer som är efterlängtad. Men just att örtrika marker minskar, att lövskogar har minskat, att produktiva skogar blir tätare och att vallodlingarna skördas och man förlorar den blomresursen som skulle kunna finnas där. Det är några av de sakerna. Sen får vi också frågor på, eller det uttrycks ofta att arterna har ju inte, det dör ju inte ut några arter. Och det gör det. Arter dör ut regionalt hela tiden skulle man kunna säga. Successivt när utbredningsområdet minskar så förlorar man arter i olika delar av landskapet. Och de här siffrorna visar att av de rödlistade arterna som har funnits i olika landsdelar så ser ni den procenttalet av dem som är borta från den landsdelen idag. Eller länet är det ju här.
Så totalt kan vi säga att minst 900 av de rödlistade arterna har försvunnit från minst ett län. Då tar jag lite kort om ljuspunkterna. Ädellövskogen ökar. Det är ju som sagt en av de mest hotade skogsnaturtyperna. Trädklädd betesmark i Natura 2000, där har vi en förbättring. Däggdjur och groddjur är de två artgrupper i rödlistningen där vi faktiskt ser en förbättring. Det är jättepositivt. Det är både förvaltningsåtgärder, åtgärdsprogram för hotade arter och åtgärder i landskapet. Satsningen på pollinatörer är bra. Hänsyn i skogsbruket är nödvändigt. Och urbana biotoper kan avhjälpa en del saker lokalt. Och i våra våta miljöer så ser vi att det är också säl och rovfågel, alltså topppredatorer, där den minskade miljögifterna har gjort stor nytta. Och restriktioner mot bottentrålning, som ju påverkar stora delar av havet. Där har vissa koralldjur återhämtat sig när man har gjort restriktioner. Det finns fler positiva exempel och ni får läsa om dem på bilderna. Jag tackar alla som har bidragit till underlaget och bedömningarna. Och tack till er som har lyssnat. Och tack till dig, Lena Tranvik. Superintressant presentation. Och vad härligt att du kunde vara här in spirit också. Mm, eller och, ja, alla är ju för sig här in spirit när jag tänker efter. Men att du var här fysiskt på plats. Det är ju sällan skådat i dessa dagar. Några frågor till Lena Tranvik. Rödlistan har ett nationellt perspektiv. Hur fångar man upp arter som kanske är vanliga i Sverige men som vi har ett särskilt ansvar för ur ett internationellt perspektiv? Ja, det är en diskussion som pågår och vi brukar ju på något sätt också peka ut eller prata om ansvarsarter och ansvarsnaturtyper. Så att jag tror att för informationens skull är det viktigt att ha upp dem på agenda och visa vad är det som berör just Sverige eller vad Sverige skulle kunna ta större ansvar för. Men samtidigt är det jätteviktigt att inte släppa annat. Att pekar vi ut för mycket ansvarsarter, då är det risk att vi på något sätt glömmer att ta hand om vardagslandskapet och det som är helheten. Så ansvaret ligger på oss för alltihopa. Ja. Vad har vi för nästa fråga till Lena Tranvik? Sen kommer det ett sjok fråga kan man säga som handlar om det där med att man ibland får lite kritik från till exempel skogsnäringen, delar av skogsnäringen ska jag väl säga, om hur bedömningarna görs. Och mycket handlar då om hur vi sätter referensnivåer när det gäller naturtyper. Den här frågan får vi kanske hjälpas åt att besvara, tänker jag. Det har uppstått en bild över att vi sätter andra typer av referensnivåer än man gör utomlands till exempel. Så kan du berätta lite om referensnivåerna? Ja, nej men alltså det finns ju i direktivet att man ska sätta ett referensvärde och det är det värdet vi ska uppnå för att vi ska kunna få gynnsam bevarandestatus och livskraftiga populationer. Och det värdet ska bygga på så god vetenskap som möjligt för att bedöma vad behöver de här naturtyperna och arterna. Så att vi har ju jobbat ganska kraftigt i Sverige med att ta vara på forskningsresultat och så vidare där sånt finns för att bedöma hur mycket behöver vi. Så att i Sverige har vi jobbat ganska hårt med det. Sen finns det ju ett annan nivå och det är att om vi inte har ett referensvärde som vi bedömer som är större än det vi hade när vi gick in i EU så måste vi bibehålla det vi hade när vi gick in i EU. Men du kan gärna komplettera själv utifrån din kunskap, Mark. Ja, jag kan väl säga utifrån mitt tidigare jobb på Naturvårdsverket så var det ju vi som beställde från Artdatabanken. Och resonemanget var att vi ska vara så tydliga som möjligt i det här och komma med siffror där vi kan sätta siffror utifrån de riktlinjer som EU har tagit fram.
Man kan också välja att inte sätta siffror och bara säga att vi måste ha mer än vad vi har idag. Men det tyckte vi inte är särskilt tillfredsställande. Utan vi tittade på lite olika metoder som EU rekommenderar att man ska sätta siffror utifrån. Och det var vi ganska ensamma om. Många andra länder skrev bara att vi måste ha mer än idag och vi vet inte hur mycket. Sen om man jämför oss med de närmast jämförbara länderna, Finland och de baltiska länderna, så sticker vi inte alls ut i bedömningen av bevarandestatus i skogarna. Och när man jämför med skogar nere på kontinenten så är ju läget ett helt annat. Så de närmast jämförbara länder är faktiskt ganska jämförbara i resultatet också. En annan fråga som har kommit in, ursäkta, nu tog jag bara nästa fråga. Ja, det Max. Får du gärna göra. Det får jag. Ja, det är bra. Det är härligt. Jag uppmuntrar Iven. Mm. En fråga om fysisk påverkan i havet. Kan du säga någonting? Är det trålning och annat fiske eller är det någonting annat? Ja, alltså det är dels är det absolut trålning är en typ av fysisk påverkan och det är ju för de arterna och naturtyperna som finns i art- och habitatdirektivet så är det kanske rätt mycket en indirekt påverkan genom grumlingen, men naturligtvis så trålar man ju också bort de här mjukbottnarna och livsmiljöerna för en del arter. Men det som diskuteras väldigt mycket nu också och som är en fysisk påverkan, det är ju hur vi påverkar kustmiljön. Så där är det både anläggningar, byggande, muddring och sen en bit ut är det ju vindkraftsanläggningar. Så att det pågår väldigt mycket fysiska aktiviteter och man på hav vet jag att man nu tar fram en strategi för mot fysisk påverkan. Mm. Vi hinner med en fråga till i alla fall. Ja. Du avslutade ju med lite ljuspunkter där. Mm. Och frågan har kommit, vilken av ljuspunkterna bedömer du vara av störst värde inför framtiden? Oj, oj, oj. Alltså det som jag skulle säga, det är ju att åtgärder gör nytta. Alltså att lite som Per Bolund sa, att vi kan ju göra någonting för att förbättra läget. Och jag tror att det viktigaste är att vi inte ser landskapet som tudelat, skyddat och vardagslandskap, utan att landskapet, att vi gör åtgärder i hela landskapet. Alltså även för människans del, bara för att ut i naturen, så behöver vi mer än bara naturreservaten. Vi behöver vardagslandskapet. Så åtgärder skulle, det kanske inte var svar på frågan, men restaurering var ju en del av de positiva exemplen och jag tror att det kanske är en av de viktigaste sakerna att satsa på. Och förstå att det behövs mycket. Alltså det gäller inte, det räcker inte med små åtgärder, utan det behövs både över stora arealer och i stor omfattning. Skulle du vilja komplettera det svaret, Mark, på något sätt? Svaret om ljuspunkterna. Ja. Jag tycker det var en väldigt bra ljuspunkt att man känner att vi gör nytta. Mm. Allihopa vi som är här och jobbar med de här frågorna, att vi faktiskt kan göra en förändring. Och det för oss tillbaka till det här dags att agera också. Mm. Dags att fortsätta agera och agera ännu starkare. Mm. Så det var en väldigt bra ljuspunkt, tänker jag. Mm. Toppen. Stort tack. Mm. Då vill jag tacka dig så mycket, Lena Trånvik. Vilken tur att vi fick utrymme i programmet så att du fick möjlighet att svara på frågorna också från publiken. Tack. Stort tack.